I want the rest of the money. Garcia is dead. Vad håller ni på med? Va? Håller du på med? Jag har gjort någonting. Jag kommer in här och bara ligger här. Så jag svarar inte när jag pratar med honom. Jag ringde receptionen och jag bad dem ringa till ambulansen. Jag hörde mig! Ambulansen nu! But listen, you were supposed to shoot him after we went to the bank. No, okay? You promised me. Listen, I want my money before. Now. No. Manne. Manne. Manne, hör du mig? Hallå? Vad ska vi göra? Jag vet inte fan vad vi ska göra. Vad är det? Jag vet inte. Manne, jag vet inte ens om han andas. Va? Gör han inte det? Jag vet inte. I want the money. You did a mistake. I want my money. You were supposed to shoot him after we went to the bank. Now. After. No, now. No. Shut up. No. My Be money, quiet. Now. Yeah, but I don't have any money, so don't shout. No. Don't shout. No, the money. Shh. My money. Yeah. My money. Manne. Manne! Fan, kommer hon snart? Vi lägger honom i framsida stupaläge, vad fan heter. Vad är det då? Vi måste vända på honom. Hur då? Så han får luft, inte fan vet jag. Jag vet inte om han andas. Vad ska vi göra då? Så, någonting sånt här, jag vet inte. Jag kommer inte ihåg hur man gör. I want my no, money. No, but you did a mistake. No. You did a mistake. No. You did a mistake. No. Where is my money? My money. Okay. I want my money. Okay. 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 Relax. Now. I give you the money. Okay. Hurry, he's lying there on the floor. We just found him and he was passed out. I don't know if he took some pills or maybe some alcohol, but he was just lying there. He's not saying anything when we speak to him, so please, could you please help him, please? Yolanda, aspira mis secreciones. Por favor, no pueden estar aquí. No pueden estar aquí. Ok, he will be fine. I'll talk to you later. Bye. Que alguien me aspire secreciones. ¿Sí? Tensión. Treinta y cinco y medio. ¿Y las pupilas? Sigue con las pupilas midriáticas. Bagageluckan. Tøy som jeg skal vaske. Öppna. Öppna.
Jag hörde att Emanuel åkte ambulans för en stund sedan och bröderna Karlberg följde med. Ja, men jag vet inte vad som har skett med honom. Jag vill inte ha något strul och det vill väl inte ni heller, antar jag. Nej. Hörde du att Linn åkte hem? Du rör inte Linn. Kjæresten min, kan ikke du bare ta ring med? Og jeg skjønner at du forbannet på meg, men kan du ikke bare ringe meg og si at du det ok? Jeg så redd. Listen, now I'll let you go. And I don't want to see you again. Ever. I don't want you to contact me again. Or else I'll shoot you. See this? I don't want you to contact me again. I'll take this out now. I want you to tell me that it's okay. You will not contact me. It's okay? Huh? Okay. Ah, they want to kill me! No, shut up, please. Shut up! They want to kill me! Shut up, please! Shut up! Shut up! The way I'm a dad! Shut up and try to be nice! I don't want to kill you! No! Okay! I will not... Shut up! No! Shut up! I will not kill you! I don't want to kill you! I don't want to kill you, okay? Puto, cabrón! The way I'm a dad! The way I'm a dad! Shut up! The concentration of alcohol in your friend's blood was 2.8. There was a mix of sedatives and amphetamines. What does that mean? It means that he will have to stay here for observation. How long? A few days. Fan också, ja, men. Excuse me? Nothing. Thank you. You're welcome. Vi måste åka iväg och träffa Elena. Ska vi bara lämna honom? Cabrón, hijo de puta. No, no. Hjälp oss eller inte. Jag säljer hotellet.
Men ingen ville väl betala mer än 240 miljoner för hotellet? Vi säljer hotellet två gånger. Det låter ju jättebra, men hur? Ja, Marika. Emils flickvän. Hej, Helena. Ja, vi sågs häromdagen, men Viktor presenterar oss inte. Nej, jag vet. Dålig uppfostran. Ah. Helena, kan vi gå en sväng? Jag måste prata. Okej. Okay. Hej då. Vem är hon? Helena, det är Viktors tjej. Var har du varit hela natten? Jag vill bara säga att jag är så oerhört tacksam över att du ställer upp och gör den här grejen. Så jag är så glad att vi har hittat varandra. Alltså jag menar, jag fattar att det här är någonting du inte skulle göra i normala fall. Därför tycker jag att det är så stort, Viktor, att du liksom... Jag gillar dig, men... Ja, jag måste jobba. Hej. Jag sa att jag skulle träffa Viktor. Du har inte ens pratat ordentligt med mig sedan jag kom hit. Emil. Ja, men vad fan. Jag behövde lite space och sen kommer du ner här och jag... Jag blev orolig. Du ringde inte. Det är väl inte så konstigt? Nej, jag vet. Jag vet. Kan man göra något idag? Någon utflykt eller något? Har du sett katedralen? Jag ska tycka den var jättevacker. Nej, jag kan inte. Emil, jag försöker här. Ja, men... Det går inte idag. Jag och Viktor ska ner till sjukhuset och mannen är magsjuk. Så vi har lovat att hälsa på honom, det är det. Okej. Vi ses sen. Det finns två köpare som vill ha en snabb affär. Ett svenskt konsortium, Hoffman Hoffman Hotel Resorts. Och så finns det ett holländskt bud från De Kuip Travel. Hur mycket betalar de? Båda bjuder 200 miljoner. Vi säljer hotellet till båda köparna. Imorgon. Två notarier sätter upp varsitt försäljningskontrakt, ovetande om varandra. De måste ringa till fastighetsregistret i Palma och fråga efter lagfarten. Och jag ger notarierna deras drag så pass sent idag så att de tvingas ringa under siestan. Och då har jag riggat så att en tjej som jobbar på fastighetsregistret, hon stannar kvar ensam och tar emot samtalen. Hon verifierar lagfarten och båda notarierna blir nöjda. Men vad gör vi om köparen vill se lagfarten? Ja, min kontakt förfalskar en lagfart. Bägge försäljningarna måste ske samtidigt imorgon, också under siestan, så att hon i sådana fall kan faxa över den. Och hur mer du ska ha för att göra detta här, Helena? Allt över 354 miljoner. Allt? Annars får ni hitta en annan mäklare som är beredd att göra det här. Nej, det hinner vi inte. Nej, nej, nej. Nettopp. Så. Jag betalar era biljetter härifrån. Det går en direktflight till Paris i övermorgon klockan 5 som jag tänker ta. Ja, det blir bra. Mitt andra villkor, förutom pengarna, är att jag vill träffa dig så lite som möjligt. Jag vill inte ha med dig att göra. Oh, vad fan gör vi med mannen då? Han måste väl vara med imorgon när vi skriver på, eller hur? Är du bekymrad för något? Är det mannen eller är det kontrakten? Hä? Det är bara förfalskar underskriften hans på en fullmakt. Förfalskningar och bedrägeri. Det är ju perfekt. Ska vi kasta in lite mord också? Ja. Va? Hello. You are Manny's friends, aren't you? Oh, he's not here today, I'm sorry. He owes me money. Okay, but he's not here, I'm sorry. Money was to pay me for staying away of this hotel. 1,000 euro per night. It is 5 nights now. Come on. And he owes me for drugs.
I see, but he's not here, so... I want my money now. Alltså, Helena får pröjsa honom om hon kommer. Yeah. Bara han stickar från nu. Okay. See, if you come back tomorrow, we'll give you the money then. Not okay. Okay, have a drink or something. No, right now, we can't help you, okay? You want something to drink? La cosa va así. I'm coming back in 1 hour with some friends. And we're gonna smash this place to pieces. And if I don't get paid tomorrow, I'm gonna smash you to pieces. I'll be back in 1 hour. Faen, ikke sant, altså. Hæ? Thank you very much. So we see you tomorrow? Okay, thank you for your time. Sign see you con. Tomorrow. One. Okay, okay. Pleasure Thanks. Doing Bye-bye. Business with you. Allt är klart. Båda köparna står fast vid sina bud. Oj. Jag vet, jag är lysande. Ja, det verkar så. Hoffmans, de vill träffa en av ägarna vid kontraktskrivningen. Men det får vi prata om imorgon. Ja. Eller sen, eller... jag är lite spridad. Jag förstår varför du gillar Victor. Gör du? Ni är lika. Tycker du? Nej, ja, men kolla, du försätter dig i en jävla situation här. Och Victor... Du? Nej, men Victor. Alltså, det är ju inte så att jag valde honom framför dig. Nej, för fan, det är lugnt. Alltså, du vet ju, du träffade ju Marika. Och... Jo, men alltså, jag menar inte. Ja, du var ju inte... Så det var ingenting så att det... Men någonting var det väl. Och det tyckte jag i alla fall. Men jag fattade som att du inte ville. Och Victor ville. Hur gick det? Allt är klart för imorgon. Men jag har jättemycket att göra, så vi får höra sen. Okay. Det kommer ordna sig. Hej! Hej då. ¿Qué le pasa a este hijo de puta? ¿Qué quieres más, cabrón de mierda?
Är det här du kallar sjukbesök? Tänker du säga någonting eller tänker du bara fortsätta vara tyst? Det är bara för mycket. Vad? Vad är för mycket? Vi har stulit 354 miljoner. Va? Vi länsade ett av Magnus Bjurs depåkonton på Porter. Vi körde över pengarna hit till en banktrust vi här. Så... Sen när vi kom ner hit och skulle ta ut pengarna, då blev vår advokat skjuten. Kan inte du bara säga som det är? Va? Men jag fattar att du vill göra slut. Det var därför jag kom hit. Vad säger du? Emil, jag tycker att det här förhållandet är värt att rädda. Och då är det någon slags kris eller någonting. Ja, men folk har det. Men om inte du är beredd att prata med mig, försöka lösa. Kris! Jag sa som det var. Jag berättade allting om Trusten och Garcia och alltihop. Va? Han trodde mig inte. Aquasingas. Aquasingas, por favor. Por favor. Lin. Lin, for faen, kan du ikke bare ta og ringe? Kan ikke. Hej. Är det någon strul? Nej, nej. Det har gått bra. Jättebra. Notarierna har kontrakten klara i Monbitti. Och jag har stämt träff med bägge köparna klockan ett. Någon av er får ta holländarna. De är lättare. Vadå lättare? Lite mindre formella bara. Vill ni gå ut och äta något? Ja, visst. Du då, Emil? Nej, jag stannar här. Jag kan nog inte käka något ikväll. Är det okej om jag går? Ja, för fan. Gå. Det är lugnt. Inga problem. Vi ses sen. Ja. Hej då. Hej då. Hur gick det? Jag var ska veta. Någonstans där det är mycket folk och gott ut. Thank you.
Hos mamma? Jeg vet ikke hvor lenge jeg blir her, men en stund i hvert fall. Du. Har du det bra? Ja, det vil jeg. Jeg ringte egentlig bare for å si at jeg har det bra, at du ikke trenger å ringe meg på en stund. Ja. Det var egentlig bare det jeg ville si. Vet du hva, du kan bare dra til helvete. Nei, vi bruker ikke tid på sånn som dette her. Hæ? Jeg prøver å ordne for oss to. Oss to? Vet du hva, du kan bare dride og tenke på oss to en stund. Jeg vet ikke engang om det blir noe oss to. Vet du hva? Du vet ingenting av hva som skjer her nede. Det er jo fordi at du ikke forteller meg en dritt. Hæ? Kan du ikke bare la være å ringe på en stund? Nei, nei, det er ikke greit. Selvfølgelig er ikke det greit. Jeg ringer deg når... Bare ikke ring meg på en stund, ok? Just nu, jag vet inte. Det känns som att jag har provat allt. Jag gick på läkarlinjen. Vad fan? Två terminer. Juristlinjen, en termin. Men det är aldrig rätt. För det blir tråkigt. Och med 46 miljoner så blir livet mindre tråkigt. Mm. Här, ta lite mer vin. Som jag hade sagt nej till Paul från början så hade det här aldrig hänt. Om jag inte hade ljugit för Emil så hade han aldrig varit här nu. Så håller jag på att dra in dig i det. Men herregud, Emil är en vuxen man. Han fattar sina egna beslut utan dig. Och jag gör aldrig något jag inte själv vill. Det ordnar sig. Tror du det? Jag vet det. Los cadáveres de tres hombres han sido encontrados esta noche en la ciudad de Palma. Las víctimas, que presentaban impactos de bala, ya han sido identificadas y contaban con antecedentes penales, por lo que la policía trabaja sobre la hipótesis. Marika ha åkt hem. Ja, du... Vær litt forsiktig med den greia. Sett deg ned. Nei, bare. Du kan vel sette deg, fordi... Det har ikke funket på et tag med Marika og meg. Så det var jo like bra. Så kan det være. Du er ok, synes du, å sitte her sånn? Men... Lino, det ruller på, så er det. Det går. Nei, takk. Da hadde du tur. Med Linn, altså. Ja, vel. Okay. Victor, han fatter jo ingenting. Han har aldri vært ihop med noe lenger enn 3 vekker. Han er kjærleksanalfabet. Synes du det er ok å ligge her, eller? Jeg er full. Ja, vet du hva? Jeg synes du skal gå på rommet ditt, da. Nei, jeg skal sitte her og bli enda fullere. Det finnes ingenting annet jeg kan gjøre. Du, jeg vet hva, du kan bli så full du vil på rommet ditt, Emil. Men nå skal du på rommet ditt. Ok, kom igjen. Kom. When I caught up, I got a start off. Use the trigger and body start hardening up. You too, boy, if you fuck with me, the police are gonna have to come and get me off your ass. That's how I'm going out. For all the fuck motherfuckers that are showing out, niggas got the mumble. Ja, men vad håller du på med? Jag jobbar på att fixa den här.
Ja, det ser ut att ha varit roligt i alla fall. Vad har inte du det då? Vad gör du? Kom igen. Hjälp till lite. Akta så du inte tar sönder någonting. Ja, visst. Ah, vad fan? Ska du spy? Nej. Är du säker? Ja, det är ingen fara. Men det kanske är lika bra. Nej, nej. Upp med armarna. Emil, alltså, jag är så jävla ledsen för att det blev som det blev. Jag trodde verkligen att det skulle funka. Det var inte min mening. Hej! Är du tillbaka? Hur mår du? Va? Hur mår du? Bra. Okej. Okay. Ja, ja. Bra. Hörru. Du ska nog ta det lite lugnt med maten. Du magpumpades ju. Så jag vaknade där. Ingen talar svenska. Jag fick panik. Jag tog för mycket av allting och flippade ur. Det är sånt som händer. Kom igen. Jag gjorde bort mig. Du andades fan knappt när jag hittade dig. Så du räddade mitt liv? Här. Ta min macka. Du, ska jag skriva på den här fullmakten som Viktor och Emil ska ha med sig? Här och här. Vilka var vi skulle träffa nu igen? Bo och Lars Hoffman, klockan ett. Perfekt! Okej, vi gör så här. Du hälsar, du är trevlig, du skriver på papperna. Fixar du det här? Vad ska jag göra? Ska jag på några papper? Hur svårt kan det vara? De här ska ni ha. Så, först går pengarna in på mäklarkontot. Är du sifon och nå? Det är ett krav från bankerna och allmän praxis. Sen får jag över era pengar på ett gemensamt konto. Kan vi åka?
Hej. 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 Emanuel. Hej. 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 Lars Hoffman. Emanuel. Ska vi? Ja. Buenos dias. I would like to open a personal bank account, por favor. Can I use the toilet? Jag ska bara... Okej. Kan du titta på fullmakterna så länge? Ja, de hälsade så mycket. Ja. Vi har mycket att göra. Just det. Så. Ja. Hoppas ni ska bli nöjda. Det är en fantastisk hotell. Titta. Hej. Check den här. Så. Då skriver vi då. Varsågod. Okej. Ja, det är varma dagar. Ska vi köpa ett hotell? Ja. Mm. Du eller jag? Ja, bra att börja. Jag börjar. Ja. Jag börjar då. Mm. Mm. Det är inte mycket att orda. Bra. Vad var det jävligaste jag sett? Gud, jag ber så mycket om ursäkt. Alltså, nej, förlåt. Vet ni, om ni sätter er ner så torkar jag undan det här, fixar något att dricka och så skriver jag ut nya. Det är ja, vi skriver ut nya! Det här fixar vi! Manne, vi skriver ut nya! Jag tror vi skiter i... Nej, men vänta. Förlåt mig. Vi skiter i detta. Manne, ta det lugnt. Vi tar det en annan dag. Nej, inte en annan dag! Vi tar det nu! Det går inte en annan dag! Vi kan gå till ett annat rum. Nej, men vi gör det nu här. Ni vet, vi kan avvakta lite. Vi kan inte göra affärer riktigt på det här viset. Utan. Låt oss avvakta lite bara. Om vi tar och gör så här att vi... Alltså, enough is enough nu. Vi skiter i detta. Vi tar det en annan dag. Få in någon som kan ta bort det här. Ja. Skriv ut nu. Förlåt mig. Nej, gå inte. Kan inte du lugna dig lite? Lugna dig. Snälla, kan vi inte göra det? Snälla, det går att ordna på 20. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Vi tackar så mycket, vi får höras av senare. Tack. Ska vi se här så bara så vi vet att vi kommer ut. Tack.